Hej allihopa. Roligt att se er här och roligt att vi har distansdeltagare på många håll i Svenskfinland. Jag är Pia Eriksson och jag jobbar som utvecklingschef inom barnskyddet på Institutet för hälsa och välfärd. Och jag ska då berätta om den här systemiska verksamhetsmodellen inom barnskyddet lite närmare, men att jag kan inte låta bli att det här fortsätta lite där som Torbjörn slutade när han drog ihop utvecklingsarbetet till Lape och de här principerna i vilken riktning det här utvecklingsarbetet har gått före det. Så de beskrev ganska bra de här principerna inom Lape-projektet. Alltså kvalitetshöjande och nationellt, mångprofessionellt delaktighet utgående från klienternas och familjernas behov. Och inom Lape-projektet så handlar det ju både om att organisera och ordna servicen och att höja kvaliteten inom barn- och familjeservice. Det består egentligen av fyra stora pusselbitar. Vi har utvecklande av familjecenterverksamhet som då är bas- och lågtröskelservice. Sen en bit som är skolan och dagis, småbarnspedagogiken, utvecklande av det. Och som tredje bit, då den som jag kommer att zooma in på en liten del av, så är service inom special och kräva, eller service på special och krävande nivå. Och inom det är utvecklande av barnskyddet en bit. Och sen är nu den fjärde pusselbiten, så är förändring av verksamhetskultur. Så Lape-projektet är ett väldigt vitt och brett projekt och vi har 19 landskap som har sina egna projekt och utvecklar. Alla utvecklar inte riktigt alla bitar, men att de flesta har väldigt många bitar. Och Lape är då en unik möjlighet att nationellt dra ihop allt det här utvecklingsarbetet som sker runt om i landet. Först ska jag riktigt lite berätta om samhällsutvecklingsdagarna. Nina nämnde kort vad det handlar om. Och sen går jag in på att berätta om den här modellbeskrivningen av systemiskt barnskyddsarbete. Och så berättar jag lite om pilotering av det här och hur det ser ut i landet för tillfället. Samhällsutvecklingsdagarna är någonting som vi har lanserat inom utvecklande av barnskyddet inom Lape-projektet. Och som det kom fram så har de ordnats runt om i landet. Om jag räknar rätt så är det här den tionde dagen. Och de nio hittills har varit antingen på finska eller så delvis också tvåspråkiga några dagar. Men det här är den första svenskspråkiga dagen. Strukturen för de här dagarna är ungefär densamma alltid. Vi utgår alltid från en modellbeskrivning eller en sån här tematisk helhet inom barnskyddet. Och vi har egentligen fem tematiska helheter, varav den här systemiska barnskyddet är en. Och som grund så fungerar då de här modellerna som har skapats inom projektet. Och det är hur de har skapats. Jag vet att en del, eller kanske många av er också var med i den process som skedde hösten 2016. Sån här workshop-arbete som gjordes nationellt. Där man då sökte riktlinjer för hur de här olika delarna inom barnskydd ska utvecklas. Konsensus om att vartåt vi ska föra barnskyddet i Finland. Och på basis av det här så kom det då fem publikationer som är de här modellbeskrivningarna som vi talar om. Och det presenteras då på varje dag en sån här modellbeskrivning och sen är det kommentarer eller olika synvinklar på det här och sen är det alltid grupparbeten eller workshoppar på eftermiddagen för att alla ska få delta i det här arbetet. Och det som också har varit en viktig princip här är det att trots att de här ordnas på olika håll i landet så samlar vi på THLs hemsidor alla de här videoinspelningarna, alla de här tillfällena har varit webbkastade och alla presentationer och grupparbeten så att det bildar en
nationell informationsbank som man gärna får bekanta sig med. Och så kort om samutvecklandets principer. Det är viktigt att man bjuder in alla centrala aktörer från början då man vill samutveckla. Och det var också det vad man gjorde då den hösten 2016. Erfarenhetsexperter, professionella inom område, forskare, studerande och strävar då till att ha ett mångfald av röster och möjliggöra en dialog där olika synvinklar kombineras. Och det är också tanken med de här dagarna att det ska finnas representanter från olika håll som bidrar med olika synvinklar på samma tema. Och viktigt är då också att vi poängterar jämlikheten och försöker bryta ner hierarkierna, att allas kunskap är lika viktig. Nu måste jag riktigt fråga, fanns här en klocka någonstans? Ja, för här finns... Ja, Maria, okej. Okay. Ja, det skulle underlätta om jag skulle... Vad heter det? Tack så mycket. Så vet jag ungefär hur mycket tid jag har. Ja. Ja, och som jag nämnde då, så i samutvecklande så strävar vi till ett fleraktörsperspektiv och kombinerar då och balanserar erfarenhetsbaserad kunskap som både klienter och professionella har och sen forskningsbaserad kunskap. Och det här att utveckla på basis av forskningskunskap har varit en viktig riktlinje inom utvecklande av barnskyddet. Och tanken med dagen är att de här modellbeskrivningarna som presenteras, de här idéerna, ska utvecklas vidare och utvärderas i gemensam diskussion. Och det vet jag att idag kommer att ske redan genom att vi får höra lite om utmaningar i piloteringen och hur vi har gått vidare. För att det är ett år sedan nu som den här modellbeskrivningen blir färdig och det betyder att nu har man då hunnit börja pilotera och testa den ute i landskapen. Så det ska bli spännande att höra. Så, då ska jag gå över till dagens tema. Det här är den där publikationen som jag talar om. Den är då på finska kohti suomalaista systeemistä lastensuojelun toimintamallia, keskeisiä periaatteita ja reunaehtoja. Och jag vet att ni alla har fått länken till den och jag hoppas att ni har haft en möjlighet att titta på den, åtminstone kort. Och den finns då gratis att ladda ner som elektroniskt på Julkari. Julkari.fi och där finns också alla de andra ifall de andra temana intresserar er. Och den här modellen som det kom fram här tidigare så har sin grund i Hackney-modellen som utvecklades i London för ungefär 10 år sedan. Och det kommer vi också att få höra mera om idag. Men den här modellen har då i den här modellbeskrivningen anpassats till finländska förhållanden och beskrivits hur den skulle kunna tas i bruk här och då provas i våra förhållanden. Och förutom att den kallas för Hackney-modellen så Reclaiming Social Work är det andra namnet som den också är känd med. Utvecklingen av barnskyddet så är bara en bit av en stor helhet. Det här är inte en beskrivning av LAPE utan det här är bara en bild på att barnskyddet är en pusselbit i hela servicesystemet. Här finns en del pusselbitar, det fattas säkert också många. Men det som jag egentligen vill visa med det här är att den här systemiska modellen, så det handlar både om att förnya barnskyddets egen struktur, arbetsorientering och handlingskultur, det vill säga den där
den där lådan som det står barnskydd i. Men sen samtidigt så handlar det här systemiska om att skapa strukturer för integration och samarbetsformer mellan alla de här, hela det här systemet, och då utgående från klienternas, familjernas, barnenas, de ungas egna behov. Och då är det viktigt att det här systemiska kunnande och den här verksamhetskulturen skulle spridas i hela det här systemet. Och för att den här systemiska förändringen i barnskyddet ska lyckas, så krävs det mera strukturer för samarbete över professions- och organisationsgränser mellan de här lådorna. Och det är ju också en sak som är vad heter det, centralt inom det här LAPE-projektet, det vill säga integration och mångprofessionellt samarbete och vad heter det, samordnande ledarskap på så sätt att vi kommer ifrån deloptimering i det här systemet. Men då zoomar vi in till den där barnskyddslådan. Och vad heter det? Funderar att vilka problem på klientnivå så strävar den här modellen till att lösa. Att varför behöver vi en sån här modell? Här är nu samlat några saker. Tjänsterna ur klienternas synvinkel upplevs i dagens läge ofta som splittrade, sporadiska eller kortvariga. Och ingen har riktigt översikt över familjens helhetssituation. Vilket då hänger ihop med att man inte får helhetsmässigt eller holistiskt stöd. De professionella sköter sina egna uppgifter, gör mycket mångprofessionellt samarbete, men kanske strukturerna inte stöder det tillräckligt bra i dagens läge. Och sen har man inom barnskyddet definierat det som att det finns en tendens till låg intensitet och problemcentrerat arbete. Och i det här systemiska tänket är tanken då den att man ska kunna arbeta mer intensivt med de familjer som behöver stöd och hjälp. Och frångå det här problemcentrerade tänket till mera fokus på styrkor och lösningar. Och det vet vi alla att tyvärr handlar det ofta om släckande av eldsvådor och kanske lite för sena insatser. Och det är viktigt då att vi ser till att familjerna får rätt stöd i rätt tid. Och om vi tänker då på organiseringen av arbete inom barnskyddet, så är här en lista på vilken typ av problem som har identifierats. De professionella ska ges en möjlighet att uppnå en känsla av kontroll i arbete, minska överbelastningen och omsättningen av personal. Den ska också bidra till att samarbete fungerar bättre. Och den här modellen så strävar också till att ändra på kulturen så att ingen ska känna att den jobbar ensam och bär allt ansvar ensam. Det ska bli mera delat, känslan av att man inte är ensam med någon situation. Och så strävar det till att skapa strukturer som då stöder välbefinnande i arbete, som förstås direkt hänger ihop med den här omsättningen av personal. Man ska kunna trivas och få stöd på jobbet så att man vill stanna kvar. Och sen strävar den till att skapa en sån här delad professionell referensram och kunskapsbas som man arbetar utifrån inom barnskyddet. Ofta hör man frågan då att vad är nytt i den systemiska modellen? Att har vi inte hittills också gjort de här sakerna, och det är ju just så här vi arbetar. Och det är ju jätteroligt att höra om de känns bekanta
och att det är just så här som man kanske skulle vilja arbeta, men att det kanske inte har funnits förutsättningar för det på alla håll. Så då frågar man ofta att vad är nytt då i den här modellen? Så det är då att en sån här systemisk synvinkel och systemiska arbetsmetoder introduceras som stöder det här systemiska tänket. Och så skapas en struktur som möjliggör det här systemiska arbetet, en teammodell som jag presenterar lite senare, en del av det. Sen har man satt kvalitativ reflektion över klienternas situation. Egentligen borde det vara tillsammans med klienterna, nu låter det som att det är över. Möjliggörs medvetet och systematiskt, det vill säga man sätter den där reflektionen tillsammans med familjen och inom teamet på första plats då i problemlösningen. Och så har man klara roller i det här teamet, socialarbetare, en kliniker eller en familjeterapeut, en enhetskoordinator, konsulterande socialarbetare och så barnets och föräldrarnas egna kontaktpersoner. Den systemiska modellen strävar till mindre klientmängder och en möjlighet då att göra mer bemötande och intensivt arbete med de som är i behov av hjälp och stöd. Och det här som jag nämnde tidigare, att man skapar en känsla av gemensamt ansvarstagande i teamet. Klientarbetets principer i det här systemiska arbetet handlar om att den centrala tolkningen av problem är att de ska lösas i samma system av människorelationer och i den miljö som de har uppstått. Den centrala kunskapen som man utnyttjar är klienternas och familjemedlemmars upplevelser och historia som ses som nödvändig och central kunskap i att hjälpa familjerna. En central hypotes inom det här tänket är att då människorelationerna fungerar och motsvarar individernas och familjemedlemmarnas behov, så blir olika sorters symptom och problematiskt beteende onödigt, det vill säga det slutar. Och det som är centralt att notera i det här arbetssättet är att den bakomliggande betydelsen som klienterna tillskriver saker och de känslorna som finns bakom problemet eller symptomen så noteras och lyfts fram. Och den centrala attityden hos den professionella så handlar om att man medvetet övergår från bättre vetande till respekterande osäkerhet, icke-vetande och dialogiskhet och tar klienterna, barnen, de unga och familjerna med och vara delaktiga i arbetet och tillsammans söka lösningar på problemsituationer. Och sådana arbetsmetoder eller referensramar som stöder det systemiska arbetssättet är till exempel narrativitet, dialogiskt arbete och lösningsfokuserat arbete. Och sen om vi ännu lite går närmare in på det, så är här samlat en del metoder som stöder det här typens arbete. Formulerande av systemiska hypoteser. Målsättningen är att identifiera drag i familjesystemerna och känna igen hur de inverkar på de olika familjemedlemmarna, till exempel regler eller uppfattningar som håller ihop familjen. Granskande av problem över generationer, känna igen hur de här påverkar familjen och människorelationerna, omformulerande av problem som man behandlar eller försöker lösa och göra klienternas tolkning av situationerna synlig och en del av processen. Och cirkulära frågor är någonting som är användbart, det vill säga söka alternativa synvinklar, relationer och möjligheter. Så går jag över till
till det här var nu om de här arbetsmetoderna, ett litet sammandrag av dem. Nu går jag över till hur det här teamet har tänkts att det skulle kunna se ut. Poängen är den att det här teamet ska vara ganska litet, och det beror på det att tanken är att alla som jobbar inom det här teamet ska känna familjerna på något sätt och vara insatta i deras ärenden, vilket förstås är viktigt. Viktigt för klienterna, så om den egna socialarbetaren är borta så kan man kontakta någon annan. Men också ur de professionellas synvinkel, det att man känner att de andra också känner till familjen. Man behöver inte vara helt ensam med det här caset. Här är då i mitten, här är socialarbetare, en konsulterande socialarbetare, en familjeterapeut, en koordinator och en socialhandledare. Så här har man tänkt att det här teamet i finska förhållanden kan se ut. Och nu när man piloterar det här på olika håll i landet, så teamerna ser lite olika ut. Det behöver inte vara just så här. Men den konsulterande socialarbetaren är den som leder teamets arbete, leder diskussionerna i teamet och värnar speciellt om samarbete med andra instanser. Familjeterapeuten kommer till teamet och stöder arbete genom att främja systemiskt tänkesätt, och så bidrar med familjeterapeutiska synvinklar i teamets diskussioner. Koordinatorn finns till för att dokumentera teamets diskussioner, kontakta klienter, boka tider och så vidare, vilket då möjliggör för socialarbetarna att mer koncentrera sig på direkt klientarbete. Och så är det här förstås då nära kopplat till lågtröskeltjänsterna och också annan service på special och krävande nivå, och möjligheter då för konsultation vid behov. Och där i mitten finns den här kvalitativa mångsidiga reflektionen som jag nämnde, och den har man då sett till att det finns strukturer för, och det fungerar då i form av ett teammöte varje vecka då man går igenom familjernas situationer. Och den här familjeterapeuten deltar åtminstone i de mötena. I de flesta fall så är familjeterapeuten inte på heltid med i det här teamet, men att är där för att värna om den här mångsidiga reflektionen. Och så är här i mitten i den där triangeln där så är de centrala principerna för den här modellen då uppräknade, det vill säga systemiskhet, familjeterapeutiskt förstående, ett relationsbaserat arbete, barncentrerat, delaktighet och det här fler aktörskap eller mångprofessionalitet. Och den här bilden har ibland kritiserats för att barnen är unga och familjen saknas härifrån. Och det här är alltså en bild som nu är ritad ur det här professionella perspektivet. Men tanken är att familjen är stadigt med här, och det är tillsammans med klienten som man då definierar problemet, planerar processen av stöd, hjälp och vård och de insatser som behövs, trots att de inte finns medritade på den här, just på den här bilden. Så där. Sen det här ska jag ännu kort berätta vad som har hänt då sen den här modellen publicerades och beskrevs då hösten 2016. Jag tror det var i april 2017 som vi fick den publicerat. Och det här, då har de här LAPE-projekterna ute i landskapen har startat. Och vad heter det? Det här intresse för att pilotera den här modellen så överträffar alla våra förväntningar, vilket vi är förstås jätteglada över. Och det ser alltså ut så här. Vi har pilotering i 14 landskap.
som antingen har startat eller just håller på att starta. Piloterande kommuner eller samkommuner eller andra sammanslutningar, 36 stycken. Och inom vissa kommuner kan det finnas då flera piloter. Men att i de flesta så är det ett team som piloterar. Och piloterande teamerna är ungefär 40-50. Och orsaken att vi inte har en riktigt exakt siffra här är att ännu efter att vi hade kört igång så kom det ännu fler intresserade. Så det droppar in sådana som gärna vill pilotera. Så det lever lite den här siffran. Och vi har räknat att i piloteringen så deltar ungefär 200 socialarbetare. Och så förstås alla de andra som finns med i teamet. Också socialhandledare och andra professionella. Och då för att en pilotering av den här modellen ska lyckas inom det här LAPE-projektet, men också en förutsättning för att den här modellen ska fungera i fortsättningen, så är nog det att vi stärker basservicen och ser till att de familjer som kan bli hjälpta med hjälp av basservicen eller med hjälp av stöd på basis av socialvårdslagen får det, för att sen de som verkligen är i behov av barnskydd skulle vara de som kommer till barnskyddet. Men det betyder naturligtvis inte att någon ska lämnas utan service och att det ska bli nya höga trösklar att komma över. Men att se över hela systemet på det sättet att alla får hjälp i rätt tid. Det som det också kräver, förutom det här teamet, så är fungerande strukturer och god praktik för mångprofessionellt samarbete, både på bas- och specialnivå och också mellan de här två. För att det ska fungera så är det också viktigt att värderingarna är delade i organisationen och att ledarskapet är samordnande. Och för att värderingarna ska bli delade och vara delade så är det viktigt att hela organisationen, hela systemet är medvetet om den här modellen över professionsgränser. Och då i korthet så är slutsatsen den att den systemiska modellen för barnskydd så förutsätter en förändring i hela organisationen för att kunna fungera. Och det som vi på nationell nivå på Institutet för hälsa och välfärd har gjort är att vi har skapat och genomfört två nationella utbildningar som är avslutade. Och idag har vi en av våra utbildare som har varit utbildare på utbildningen, Katarina Fagerström, som också kommer att prata idag. Hon är med oss här. Och vi har då utbildar par, varav den ena alltid har varit en socialarbetare och den andra har varit en familjeterapeut, som då i sin tur utbildar de här teamerna som piloterar ute i landskapena. Ja, Katarina tillade här att det pågår ännu, det stämmer. Den gemensamma utbildningen avslutades, men nu får de här utbildarna ännu handledning. Och sen då de här utbildningarna som de har för teamerna så pågår ännu. En del har startat tidigare och en del håller på för fullt nu. Och tanken är då att redan under den tid som teamet utbildas så börjar de pilotera. Det handlar om en processutbildning, så vi får igång det på det sättet. Vi har då erbjudit stöd och handledning för utbildarna och skapat en materialbank för utbildningen, broschyrer, och jobba på att skriva en manual. Manual är inom citationstecken, för att det här är inte en sån metod som man kan skriva en manual på som man följer, men på något sätt fånga vad det egentligen handlar om i den här manualen.
Och den här piloteringen stöds också genom workshoppar för förmännen till de här piloterande teamerna. Sen har vi en forskare, Elina Aaltio, som forskar i modellens implementering nationellt och dess effektivitet på utvalda områden. Vi samlar och dokumenterar erfarenheter av de här piloteringarna. Vi ordnar nätverksträffar för utbildarna och också nätverk för de som utvecklar barnskyddet inom LAPE, där vi behandlar de här frågorna. Och sen kan jag göra lite reklam att nu i februari så kommer det vara en workshop för forskare och också andra förstås professionella. Vem som helst är välkommen på socialityön tutkimuksen päivät i Tammerfors. Den här systemiska modellen så den utgör en ideologisk förändring från problemcentrerat tankesätt till att hitta och stödja styrkor i familjen och i närmiljön, utan då att glömma det juridiska ansvaret att ingripa vid behov. Och den ger socialarbetarna en möjlighet att arbeta mera ansikte mot ansikte och intensivt med de familjer som är i behov av stöd. Och den här piloteringen som möjliggör och startar förhoppningsvis en systemisk förändring också i större skala inom barn- och familjetjänster i vårt land. Och den här modellen så i min uppfattning strävar till en förändring i barnskyddet som har varit väntad på många håll. Och med de här orden avslutar jag min presentation. Ifall ni har några frågor får ni gärna ställa dem. Tack. Ja. Hade ni, där var den andra, va? Hej, tack Pia för en bra presentation. Jag heter Ulrika Kroko och jag jobbar som svensk koordinator sakkunnig SOSTE, Suomen social- och terveys, Finlands social hälsa. Det som jag undrar, skulle du kunna ta tillbaka till den där bilden där det var beskrivet den här? Ja, det här. Ja, den ja. Där. Med tanke på, jag är alltså jurist i bakgrunden. Ja. Med tanke på nu kommande SOTE. Mm. Förstås det är ju lite öppet ännu, men ändå med tanke på det. Och socialvårdslagens tanke när den skrevs. Så det här lågtröskeltjänsten, så här saknar jag just den där sociala handledningen och rehabiliteringen som just alltså parallellt med hemservicen var ju tanken när den skrevs att det skulle vara just såna här lågtröskelverksamheter. Alltså syftar du till familjearbete nu eller familjerehabilitering? No, egentligen lite båda två, för de kan ju användas som ja. Så, de är så breda de där. Ja. Så att man kan ju använda dem lite ja, överallt. Och det var ju som ja. Just tanken att det skulle vara ja. Just såna här ja. Förebyggande grejer. Ja, ja. Ja, det har du helt rätt i. Och det är alltid med bilder så tänker jag, ja, men man kunde ju också ha ritat den på ett annat sätt. Och jag tycker absolut att den här socialvårdslagen och de tjänsterna borde vi få bättre med i den här bilden. Och det är ju en jätteviktig kontaktyta just barnskyddet och socialvården, att vi får det att fungera på ett bra sätt. Så det har du alldeles rätt i. Att det ska vara flexibelt. Flera frågor eller kommentarer? Jag har Ann Backman på tråden här från Vasa. Ah, ja, roligt. Som ställer två frågor. Mm. Vi börjar med den första. Hur ligger det till med svenskspråkigt material när det gäller modellbeskrivningen, men kanske överlag också om den systemiska verksamhetsmodellen. Att finns det att tillgå, är det på gång? Ja, det som jag har haft framme här, så det finns tyvärr bara på finska. Alltså det finns ett abstrakt på den där modellbeskrivningen. Men utbildningens material, så har vi då samarbete med folkhälsan, och folkhälsan kommer då att översätta det, så det kommer att finnas tillgängligt i någon månad. Vi har löst det på det sättet. Precis. Sen så kanske också
en fråga till Kati här. Kommer det en till utbildarutbildning i år? Eller kommer det flera? Om jag svarar ur institutet, ja. Ur vår synvinkel, så inom det här LAPE-projektet så var tanken att det skulle ordnas en utbildarutbildning, men som jag sa så intresse var väldigt och vi bestämde att vi ordnar två, men att det här året så kommer vi inte att ha möjlighet att ordna flera, men vi funderar förstås på att hur det kommer att bli i fortsättningen, för att intresse är stort och vi skulle förstås gärna vilja svara på det, men inom det här året som LAPE ännu pågår så finns det helt enkelt inte möjligheter i det. Men svarar du ur den svenskspråkiga synvinkeln, har du Katarina till det? Och då talar jag alltså nu om de finskspråkiga utbildningarna. Nej, jag tänker att behovet av en utbildarutbildning på svenska är kanske inte aktuellt. Men utbildningar på svenska piloter, en börjar i Jakobstad här på våren. Vars jag kommer att vara en utbildare och sen eventuellt så är det förhandlingar på gång också i Åboland. Att eventuellt få en svenskspråkig utbildning där. Exakt tid vet man inte, kanske eventuellt, ja det kan man inte säga mer, men att det finns planer på gång. Ja, så vi har försökt svara på de svenskspråkiga önskemålen just genom att göra ett samarbete då med folkhälsan. Så att, men ifall det finns intresse så får man gärna vara i kontakt så ser vi hur stort intresse är. Precis det. Vi fortsätter samarbete sen vidare. Tack Pia, om det inte ännu fanns kommentarer eller frågor så går vi vidare i programmet. Ja, och jag kommer att vara här hela dagen, så ifall ni har frågor i ett senare skede så får ni gärna komma och prata med mig. Tack.